Det här hände i förra avsnittet. Jag önskar att jag förstod vad du sa just nu. Han tar upp stenen och tittar på den. Och så önskar jag att jag kunde vara så lika liten att jag kunde läsa vad som stod på den här. Det blixtar framför Svantes ögon. Vad är det som händer? Det känns som han sitter i en karusell. Han bara snurrar och snurrar och snurrar och snurrar. Vad är det som händer? Vad händer i detta avsnitt? Svante kvicknar till. Han sätter sig upp och funderar. Vad var det som hände egentligen? Sakta började det sluta snurra i hans huvud. Svante började titta omkring sig. Allt ser så konstigt ut. Vad var det som hände? Var är han? Plötsligt hör han hur någon säger. Hej Svante. Svante, va? Han tittar. Och bakom honom ser han en jättestor katt. Lika stor som en elefant. Hjälp! Vad är det som händer här? Äntligen förstår du vad jag säger, säger katten. Svante stirrar på katten. Och han gnuggar sina ögon. Han förstår ingenting. Katten har en vit fläck på hakan, precis som lilla Mjau har. Och precis likadana gröna ögon och rött halsband. Han förstår ingenting. Röst låter pipi. Förstås är det ju jag som är lille Mjau, säger katten. Och ler sitt stora kattleende. Och du är Svante, säger lilla Mjau. Det är klart att jag är Svante, tänker Svante. Men hur blev du så stor, frågar han lilla Mjau. Och det är inte jag som är stor, det är du som har blivit liten. Hur är det möjligt, säger Svante. Han tittar på sina händer. Och så tittar han ner på sina fötter. Och resten av kroppen. Allt ser helt likadant och vanligt ut. Jag förstår ingenting. Men plötsligt så ser han stenen ligga där på golvet. Den är inte lika liten längre som ett russin. Den har blivit lika stor som en fotboll. Och nu ser man bokstäverna också på den. Svante börjar läsa bokstav för bokstav. Tomtens! Imorgon kommer nästa avsnitt och då får du se hur det går för Svante och hans vänner.